Kommunal ekonomi är ett av mina stora intressen och en hobby. Jag har jobbat i och med kommuner i hela mitt yrkesliv. Och att analysera kommuners ekonomi tycker jag är otroligt spännande. Och att försöka förklara varför vissa kommuner fungerar bättre än andra tycker jag är enormt utmanande och spännande. Och när man tror sig sitta inne med svaret, då är det här jobbet särskilt roligt.